Vad vill du ha då? Och, vad fan har du med? Vad ska jag ha? Vad har de där, dude? Vad? Popcorn. Chipsen, antar jag. Jag går till chipsen. Tillbaks. Tre för 20. Ska vi där? Är det värt? Men jag sa det i alla fall. Men det kostar typ 28 annars. Eller vad säger jag, 23. Vänta. Har vi... 24, sitter här och gifter. Ja, men förlåt. 24. Just bara 4 spänn. Varför finns det inga bärsikor? Hello.